Vi befinner oss i ett hus från 60-talet och ska nu gå in i pannrummet / tvättstugan. Tvättmaskinerna och torktumlaren har plockats ut och pannan ska nu skrotas eftersom den inte längre håller trycket. Efter ett dygn så måste man fylla på trycket. Och nu är det snart vinter och nu ska vi byta pannan. Där inne håller jag på att tömma värmesystemet och här har vi den nya pannan som då både är förberedd för värmepump och solfångare. Då är pannan avemballerad och står här i infarten och ska strax in när den gamla har kommit ut. Tänkte bara visa lite hur den ser ut och visa lite här på baksidan som man inte ser sen när man har fått in den. Här är ju alla anslutningarna och här har du även för värmepump. Och ska man ha solfångare så kopplar man det här nere under. Ska vi se. Där har man dem. Så nu är det dags att sätta igång. Då var pannan färdiginstallerad och när husägaren har målat klart väggarna så ska maskinerna, tvättmaskinen och tumlaren tillbaka. Men nu funkar i alla fall pannan och den är då avsedd så att man kan koppla till solfångare och värmepump. Men i detta fallet så väntar vi med det och kör med el bara. Och här har man då lite grann här en display. Där ser den har kommit upp i, vad står där? Ska vi se, 51 grader och just nu så tar den ingen ström. Och här ser vi trycket i elementen och i princip så sköter det här sig själv. Så nu är det bara att måla klart och sätta tillbaka maskinerna.